Hej på er! Idag ska jag visa er någonting riktigt roligt igen, tycker i alla fall jag. Det är ett nytt varumärke som jag inte tror finns i Sverige sedan tidigare. Inte vad jag har sett i alla fall, men nu finns det i alla fall hos oss och det är väl huvudsaken. Varumärket är Lion Steel. Ett italienskt varumärke som tillverkar knivar av ytterst hög kvalitet. Kniven som ska bo i den här lådan, det är den här. M2 heter den. En kniv utformad för jakt och friluftsliv. Handtagssidor av mycket sträv G10. Tror du att det hörs hur sträv den är? I ett mycket bra grepp. Droppointformat blad med jimping på ryggen för trömmen. Full tang naturligtvis. Full flat grind och stålet i bladet är D2. Ganska hårt stål. Har ett hål för fånglina här längst bak. Mycket trevlig kniv. Lagom stor för den mesta jakt man bedriver här i Sverige åtminstone. Den kommer med en slida. Har väldigt kraftig kordura. Inget sladder utan den är väldigt rejäl den här slidan. Kan bäras traditionellt i bältet. Eller med hjälp av den här mollkompatibiliteten. Den fästas vid ryggsäckar och stridsvästar och annat. Kraftig knäppning på slidan där. Trevlig kniv. Sedan har vi här en fällkniv från Lion Steel. Den här fällkniven heter Opera. Och det är den gröna varianten. Det finns i flera färgkombinationer också, men de har inte vi hemma just nu. Kanske senare. Handtagssidor av G10 även här. Mycket sträv och trevlig G10. Väldigt vacker tycker jag. Olivgrön. Rostfritt klipp. Lockback-låsning. Dubbla tumskruvar. Rostfritt blad av D2-stål. Hollow grind. En väldigt trevlig EDC-kniv. Eller vad tycker ni? Sen kommer vi till Lion Steels flaggskepp får man väl kalla det för. Det som har gjort dem stora här i knivvärlden. Och det är den här modellen som heter SR1. Den finns i en mängd olika färger. Jag ska visa er några av de här. Den har handtag av aluminium som är gjutet i ett enda stycke. Den har ett väldigt djupt klipp här, rostfritt stål, som är flyttbart från sida till sida. Längst bak finns en liten glaskross också. Hål för fånglina. Blad av D2-stål även här. Just den här har svart coating, det finns utan svart coating också. Frame lock-låsning. Väldigt robust, kraftig sådan. Sen har vi något så ovanligt här som att slitytan på framelock-låsningen är utbytbar. Inte dömt, säger jag. Det är verkligen en försäkran om att det här är en kniv som kan hänga med i generationer. Sen har vi någonting så ovanligt som en så kallad rotoblock här. När det levredet vrids med solcentimit så kan inte framelock-låsningen öppnas av misstag. Man säger då att man förvandlar kniven till en fastbladare, men det ska man väl ta med en nypa salt tycker jag. De flesta fastbladare, oavsett kvalitet, tål nog mer stryk än vad en fällkniv gör. Men man har möjligheten att göra den säkrare i alla fall genom att vrida rotoblocken med sols. De här knivarna är som konstverk. De är fantastiskt vackra. Otroligt vacker design. Väldigt kraftfullt utformat. Det är som stora knivar som fyller ut näven verkligen. Som sagt så finns det en mängd färger. Jag visar upp några stycken här bara just nu. Alla finns med både svart och blankt blad. Fenomenalt vackra. Sen har de också kommit med en serie med lillebröder, eller lillasystrar, hur du vill ha det, till de här SR1-orna. Och det är en så kallad SR2.
Egentligen samma kniv, fast i en mindre storlek. Kan jämföra här får ni se. Det är en 3 cm ungefär som skiljer tror jag. Egentligen en bättre storlek på en EDC-kniv om du frågar mig. Ta mindre plats i fickan och väger mindre. Och det är sällan man behöver en mycket större kniv än så här till vardagliga ändamål. Bladstålet är annat. Det är svenskt Uddeholmstål med samma hårdhet som D2. Även den finns såklart i många olika färgkombinationer. Ja, det var allt jag tänkte visa för idag egentligen. Fantastiskt fina knivar, Lion Steel, från Italien. Tack för att ni tittade. Ha det så bra. Vi hörs. Hej!